ett ögonblick, hur lång tid är det för dig? Det är väldigt kort. Så är det. Och så kort om jag skulle beskriva det. Men om du ska beskriva ett ögonblick för din pojke. Ja. Hur gör du då? Då skulle jag nog få vara lite mer pedagogisk och visa med ögonen, blinka och visa på att det går väldigt snabbt och beskriva det i termer av sekunder, mindre än sekund kanske. Om du får ett telefonsamtal när du pratar med pojken, ja, och säger ett ögonblick, hur länge tror du han väntar på dig? Då kan det nog röra sig om lite längre stund. Och hur lång är den längre stunden? Det kan vara upp till 5 minuter. Så att, nu när jag funderar på det så kan det ju givetvis variera.